Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av min Brukshyper. Nu står han på egna ben, tänkte säga. Egna stöd, behöver jag inte ha det här Stage X depåstödet. Han står på eget stöd. I det här avsnittet, som jag sa, ska klä om sadeln. Jag har tagit fram den jag ska klä om, står här redo. Och sen blir det dekaler på kåporna. Sen får vi se om jag kan starta den, som sagt. Jag måste fylla på med kylarvätska och ställa tändningen. För jag vet ju inte när gnistan kommer på den där. Så jag ska strobba med tändningslampa. Så det får vi se om hur mycket jag hinner i det här avsnittet, som sagt. Jag hinner ju oftast mycket mindre än vad jag planerar att göra. Men ja, vi sätter igång med att klä om den här sadeln. Så försöker vi få den att se som ny ut. Helvete, han är ju blå här. Nej, fan inte den jag ska använda. Jag ska bara använda den här. Den här får sitta på den där sen. Den här har ju en egen sadelbox redan. Vart är nästan rädd där. Ja, men vi kör igång. Man ser att de har klätt över den här, över den gamla sadelskinnet. Så frågan är, hur hel är den där? Är den hel så kanske jag inte behöver klä på den här nya. Jag kan spara den till en bättre framtid. För någon kanske vill byta till vit för att det ska bli snyggare. Så det ska bli intressant att se om det sadelskinnet är helt. Men jävlar, de har häftat här. Kommer ta tid att få bort alla de där. Så där, då är alla stift borta. Nu ska vi se hur den här sadelklädseln ser ut. Om den är fin, om den är hel. Alltså, oh my god. Det är ju jättefin. Alltså den är superduper fin. Ingen hål, ingen slitage. De klädde bara om den för utseendets skull. Den här är ju jättefin. Den här kommer jag inte klä om. Den här behåller jag precis som den är. Vad synd. Nu slapp jag. Behövde jag inte klä om den. Men nu har jag en extra sadelklädsel till något annat. Ja, vad säger man? Både jackpot och inte jackpot. Jag ville klä om den. Jag ville visa när jag gjorde det. Ja, då monterar vi på den här direkt då. Jag behöver inte klä om den här. Ja.
perfekt. Snabbt och smidigt. Nu har jag satt upp med tändningslampan och markerat upp vart TDC är, 1 mm förtändning, 2, 3, 4. Jag vill landa runt 1,1. Det är vad de rekommenderar på two-stroke för Testarossa. 16 grader förtändning med originaltändning. Det här får ju betraktas som ett originaltändning som det är ett originalsubstitut som man kan varva mycket med. Så att vi ser vart jag hamnar. Jag har tändstiftet i luften här, jordat mot blocket. Så att gnistan borde komma, då får vi se vart han hamnar. Det ska bli intressant att se. Försöka göra det här med 2 händer också. Alltså, gnistan är inte ens i närheten rätt. Jag ser inte ens vart lappen är. Är jag blind eller? Prova en gång till. Gnistan kommer ju galet fel. Fan. Jag måste nog dubbelkolla lite. Svänghjulen måste nog av. Och lappen tvivlar jag på att den har rört på sig. Som sagt, lappen var ju typ där någonstans kanske när gnistan kom. Det är helt åt helvete fel. Här satt tändplattan så grymt fel. Nej, det är inte omöjligt. Jag ska demontera svänghjulet så får vi se om jag gjort något galet. Ja, jag har stått och kliat mig i huvudet här en timme nu. Gnistan kommer 180 grader fel. Och jag kunde inte riktigt se varför. För tändplattan kan ju bara monteras på ett sätt. Det finns bara plats för kablarna att gå här. Och vet du, svänghjulet ser korrekt ut. Krysskylspåret ser korrekt ut.
Ändå kommer gnistan i fel tillfälle. Lappen var här när lampan blinkade. Där har 180 grader fel. Så, och jag hittar inga bilder så jag kan jämföra med hur det ska sitta. Så att jag fick helt enkelt finula lite. Och pickuppen satt här. Då var det 180 grader fel. Så jag satte pickuppen här. Så jag fick dra kabeln via huset här. Sen ut via, som ni ser det, eller vad säger jag, oljepumpens hål. Sen upp ut där. Och nu kommer gnistan rätt. Nu håller jag på att finjustera så att jag får den på 1,05 mm ungefär. Men jag undrar om den här är till för liggande Minarelli. Det är kanske till för stående Minarelli. För att visst, det funkar ju fortfarande. Men han sitter ju inte som man bör göra. Nu sitter den så att den fungerar. Men jag skruvar upp det här nu. Så får vi kolla var gnistan hamnar. Ja, ska vi se nu då. När gnistan kommer. Den borde hamna runt ettan. Typ 1,5. Det är lite för mycket. Jag måste backa svänghjulet. Kanske borde dubbelkolla så jag inte kommer åt den där. Kanske jag ska göra först. Så den är inställd på 1 millimeter. Ja, det rört sig lite. Ska jag försöka massera till. Nej, nu pekar han precis på 1 millimeter. Prova en gång till. Jag ska fylla i lite. Den är lite dålig. Jag vet inte om ni ser det där, men det ser faktiskt bra ut. Nästan exakt 1,05. Det där är faktiskt skitbra. Men en sak jag vill göra först. Jag vill locktajta skruvarna som sitter där. För de har jag inte locktajtat fast nu för att hålla på och justera. Så att bort med svänghjulet igen. Bort med skruvarna en i taget och locktajta. Det är jävligt jobbigt och dyrt om skruvarna lossnar. Eftersom jag ska byta motor relativt snart så häller jag i vanligt vatten nu för provstarten. Jag sätter på det för jag vill se om tempmätaren fungerar. Nu visar han 20, nästan 19 grader, vilket är perfekt. Se om det minskar nu när jag tar i lite vatten.
Jag fyller på för fort. Då ska vi försöka starta den här nu då. Och ja, det kan gå hur som helst. Jag har inte provstartat den än, så att han kanske inte ens startar. Och jag tänkte att vi provar med elstarten först. Jag tror inte den kommer starta på det, men det är värt ett försök. Får se om man går igång för överhuvudtaget. Jag ska inte visa några kalsonger den här gången. Jag drar upp byxorna. Surprise there. Just, jag glömde tjaka. Okej, något galet är det. Jag ska se om jag gnistar. Jag återkommer. Nu försöker vi igen. Jag hade jättefin gnista. Så jag funderar på om det är kanske lite vatten kvar i tanken som ligger i förgasaren nu. Så det är bara kicka järnet. Se vad som händer. Prova startgas. Han gick på startgas. Det betyder att han inte får bensin. Gick mycket bättre på tofasten. Jag ska kolla varför han inte får bensin. Det är därför han inte startar. Återkommer för start. Försök nummer 3. Försök nummer 3. Jag har ökat lågfartsmåttstycket som var på 35 till 55. Plus att det var vatten i bensinen. Jag vet inte om det är svårt att se, men det rinner vatten i alla fall. Eller det finns vatten här i bensinen. Se om man vill gå igång nu då. Ingen startgas den här gången. Ja, nu är luftskruven står. Borde kanske vrida på den lite först. Jag gick igång i alla fall. Och bara bensin, hoppas jag.
väldigt stort lågfartsmunstycke, tror jag. Jag byter till ett mindre och ser man går lite stabilare. Nu har jag bytt till 40 lågfartsmunstycke och ser om man vill gå stabilare då. Han dör så fort jag gasar lite. Jag ska prova att ta bort luftburken. Hjälp inte, han läppar mera. Jag är nyfiken att se om han går på starten. Det går inte fort nog. Ja, jag ska inte köra så mycket mer nu. Frugan börjar klaga på att det låter. Så jag får fortsätta imorgon. För er sker i nästa ögonblick. Jag har 2 teorier. Jag behöver öka förtändningen lite. Och eller att jag har kvar vatten i tanken så att det spökar. Men jag får fortsätta imorgon. För er blir det nu. Den här hojen har nu gett mig huvudvärk. För jag lyckas inte få den gå som man ska. För jag justerade olika förtändningar. Provade max, minsk. Provade byta tändstift, brytaravstånd. Han vägrar gå ordentligt. Jag tömde även tanken. Och det var lite vatten där i. Men inte så värst mycket. Men nu ny färsk bensin. Och ja, det funkar fortfarande inte. Så jag gick verkligen, vad i helvete nu då. Och sen provade jag byta förgasare. Från den här Ching Chong från Temu. Det där tror jag också är en Kina förgasare. Men den går igång direkt. Han svarar bra på gasen, för gasen är inte inställd. Det här är en 24 mm förgasare som följde med 100 kubik motorn. Problemet var förgasaren. Så det är någonting med den här Ching Chongen. Så jag har plockat isär den, kollat alla kanaler och se om jag kan hitta något fel. Ett fel jag tror jag kunde hitta, att lågfarten var blockerad i den här. Och det är nackdelen när man köper Kina-förgasare. Deras kvalitetskontroll är inte topp. Det är lite som lotteri om det funkar eller inte funkar. Nu fick jag till en nitlott som inte funkar. Så att jag håller på att kolla igenom den här, kolla alla kanaler, rensar och verkligen gör ordentlig översyn. Sen ska jag skriva upp den här och se om jag kan få den att fungera på den här igen. Och får jag inte den här att fungera, då får jag överväga att köpa en ny förgasare. En lite mer kvalitetsförgasare. Så att jag ska skruva upp den här. Får vi se om man svarar bättre. Nu är rätt förgasare på. Får vi se om han startar lika lätt. Motorn är fortfarande varm. Svar nej. Jag behöver båda händerna så jag ska sätta upp på stativet.
Alltså, det är något galet med den där förgasaren. Jag måste byta skor. Alltså, det är något skit med den där. Jag vet inte vad. Jag ska plocka isär den igen och kontrollera lite. Men sen kommer jag inte lägga så mycket mer. Sen kommer jag inte lägga så mycket mer krut på det här. Den här motorn måste ju inte fungera perfekt nu. Utan jag ska ju snart montera tillbaks originalmotorn inför besiktningen. Så det var lite slöseri på tid och felsökare här nu. Det kan lika gärna göra sen. Men jag ska plocka isär och kolla lite. Men under tiden så får ni se när jag kanske gör kopparna. Det är dags att sätta lite dekaler på dem. Och tyvärr så hinner jag inte så mycket med det här avsnittet. Det börjar bli väldigt långt. Jag sitter och redigerar nu. Och jag gick ut i garaget nu för att köra den här outron. Den här förgasaren kommer jag pensionera. Den var lite gammal. Jag beställer en ny 30 mm från Two-Stroke sen. Men jag gör inte det nu som sagt, eftersom den här motorn behöver inte fungera just nu. Så att det blir sen när den här är besiktad och klar. Då beställer jag en ny förgasare. Så nästa avsnitt blir kåporna. Då måste de på. Och då får ni se vilken design jag har valt. Och sen när kåporna väl är på, då börjar jag skruva isär den igen. För då ska ju andra motorn på. För då ska vi preppa för besiktningen. Men sen får vi se om jag kan filma på besiktningen. Jag vet inte hur fan de blir av det. Sen om jag vågar det. Jag har lite svårt att filma och prata inför kameran framför folk. Så att det kommer bli en utmaning för mig om jag klarar av att filma än. Så jag kommer nog inte prata, men det funkar bra här när jag är själv i garaget. Inga människor. Men ute bland folk, nej, där går gränsen, tror jag. Ja, strunt samma. Nästa avsnitt blir det sätta på kåpor. Sen får vi se om jag hinner med mer. Och för er som är nya i den här kanalen, glöm inte att prenumerera. Och tryck gärna på klockan, aviseringarna, så att ni får upp när jag lägger ett nytt avsnitt helt enkelt. Och tummen upp. Det förbättrar min algoritm så att fler folk hittar till min kanal. Och stötta mig gärna på Patreon så att jag kan få lite extra cash. Jag kan fortsätta göra det här som jag vill. Som jag älskar att göra. Och merch, jag tror jag har rätt kepa nu. Yes. På mig kepa fortsätter visa flinten. Jag börjar bli gammal här nu. Köp merch, ni som vill göra det. Och sen, ja. Vi syns till nästa fredag. Snart är det semester. Ha det så bra.